Namn? Maxima Torsken. Ålder? 25. Var kommer du ifrån? Chelyabinsk, Ryssland. Nummer på tröjan? 52. Position i laget? Back. Var hamnar KK i tabellen när serien är slut? Topp 12. Vem blir säsongens utropstecken i laget? Joel Kjellman. Vem får priset som säsongens mest fåfänga i laget? Slava Trukno. Vilken är din största framgång i livet så här långt? Att jag föddes. Vilket ljud får dig att bli riktigt, riktigt förbannad? En backande lastbil innan klockan 8 på morgonen. Hur lagar man en omelett? Ägg, mjölk, lite vatten, kanske lite grädde och lite, ja, lite kanske tomater och sånt där. En sak du gärna ingen ser på? Pet med näsan. Beskriv din känsla inför premiären den 16 september med ett ord. Adrenalin. Hälsning till fansen. Kom och stötta oss.